Hej och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt där jag spelar Sims 4. Idag tänkte jag bygga ett hus åt Zilrena och ja, jag sätter igång och jag kommer snabbspola den här gången också, så vi ses snart! Thank you.
Sådär, då var jag klar med Zilrenas hus. Och jag lyckades precis få 0 simdaler kvar. Det är första gången det hände för mig. Ja, om det är någon som vet hur jag kan få bort de här vita plankorna. Jag vill helst ha tegel där. Så får ni gärna skriva det i kommentarerna. För jag hittade ingen knapp. Men ja, jag blev rätt nöjd. Jag kan visa en rundtur sen i någon kommande video, eller kanske till och med i nästa video. Så ja, nu har det så bra. Så ses vi. Hej då!